Hej och välkomna till ännu en vlogg. Jag är på väg för min officiellt första gymnastikträning. Så nu blir det lite gymnastik. Så vi får se om jag kan lyckas med min bakåtvolt och skruvar och grejer innan jag dör. Wow, vad mycket folk. Jag är lite sen. Ja, jag måste byta om snabbt. Här borta vid landningen och filmat mest. Det här bordet är jätteläskigt. Men jag måste ju liksom prova när mattan är nere också. Så nu måste jag nog göra det. Han är inte klok, William. Jag fick side mission. Jag måste prova att göra en bakåtvolt på det här golvet. Titta vem som har kommit. Är det dags? Nu är det dags. Nu ska vi studsa av det ordentligt också. Ja, jag ska försöka hinna med så mycket som möjligt. Ja, men då kör vi, då kör vi. Det är inget tid att vänta på här. Kör. Sanningen är att jag tittade på ett YouTube-klipp idag. Hur man gjorde den där bakåtvolten med skruv. Och så klarade jag det på första försöket. Så skönt! Juhu! Alltså det ni ser killarna göra här, det är min absolut högsta önskan. Alltså kolla på det här. Oh my god! Ja, då är det dags för oss att hoppa lite trampolin här i alla fall i slutet av passet innan Malin ska dra igång med styrkan för tjejerna. Så nu kör vi! Alltså, det här är så fantastiskt roligt. Men jobbigt. Jag önskar att jag hade börjat med det här lite tidigare i livet bara. Men det är aldrig för sent. Så, gud vad jag flåsar. Målet i år är på det golvet. Det här som jag gjorde bakåtvolten här tidigare.
gör jag en sån här rondat, flickis, det som jag tränar på nu, och en bakåtvolt på det golvet. Det är lite så här studsigt, så det är inte helt omöjligt enligt proffsen William till exempel. Så jag litar på dem. Så det är bara nöta vidare, så nu ska jag börja gå och vara här en eller två dagar i veckan i alla fall. Så får vi se hur lång tid det tar helt enkelt. Men det är grymt kul. Det var högt det där, eller hur? Kolla hur högt det är med tanke på hur lång jag är. Och där har killarna stått och matat på hela tiden. De är otroliga. De är riktiga maskiner. Vi måste bara göra mer, Thomas. Ja, vi ska det. Så vi också blir djur. Jag ska försöka bli som William. Det är årets mål. Hör du det? I'm flattered. I'm coming for ya. Nu är det tomt, nu ekar det här inne. Juhu. Ja, ni såg ju William, han precis kört av världens galnaste fyspass. Tyvärr var jag ju tvungen att filma, annars hade jag ju varit med också. Nästa gång. Det är alltid lika roligt att vara här och man inspireras av de här herrarna som kör och tjejerna självklart också. Men wow alltså. Grabbarna är nöd, de är så grymma. Ja, de är fruktansvärt grymma. Ni vet vad som gäller. Och glöm förresten inte att checka in på den här killen, ja. Så jävla volter. Jag försöker få honom att börja med sin verksamhet, för han är ju grym och så. Han skulle bara köra lite. Ja. Om ni vill att han ska starta en egen YouTube-kanal, skriv det här nere så ska jag övertala honom. Det kommer precis. Lite klipp på William också. Ni vet vad som gäller. Thumbs up, subscribe, ha det bra allihopa. Hejdå!